De här sändningarna, de tar ju lite vid där julkalendern på SVT har slutat. Jag gillade julkalendern jättemycket, gjorde ni det också? Det var ju ett tema som var ett svart hål, även om de hittade på att man kunde ha ett svart hål och att man kunde resa genom tiden mellan dem, så var det ändå väldigt spännande. Och svarta hål är ju så spännande som objekt. Nobelpriset i fysik i år gick faktiskt till upptäckten av det svarta hålet som finns i centrum av vår galax. Så vad är ett svart hål? Jo, men det är en liten singularitet, en punkt med otrolig massa. Så det svarta hålet i centrum av våran galax, det väger 4 miljoner gånger våran sols massa. Och det är så stor gravitation och det är så massivt så det suger in allt som är bredvid sig. Så att i ett svart hål så kan inte ens ljuset ta sig ut. Så Stephen Hawking sa det att i rymden kan ingen höra dig skrika och i ett svart hål kan ingen höra dig försvinna. Men vad är då svart? Jag tänkte måla lite svart här på den här lådan med en tuschpenna. Är det här svart? Ja, men det är ganska svart, men det är inte jättesvart. Om jag lyser på det här med ficklampan, ska se om jag får igång den, så blänker det ju lite och man kan fortfarande se det. Men hur ska vi göra ett ännu svartare svart hål? Jo, jag tänkte skriva ut en liten låda med våran laserskärare som vi har här på museet. Och ni ska få se hur det går till. Så här kommer laserskäraren. Ja, då har vi kommit till laserskäraren. Jag tänkte skriva ut en låda som vi kan göra ett svart hål i. Så jag har gjort min låda här i 3D-programmet. Och nu ska den skäras ut på den här kartongbiten. Jag lägger in den här i min laserskära och sen så gäller det att få lasermunstycket här vid hörnet. Jag har den. Så. Ja, nu är det bara att trycka på start. Och nu har den börjat skära. Så där, min låda. Jag ska ta med den upp till studion. Häng med. Ja, så här har laserskäraren skurit ut någonting som man kan vika ihop till en låda. Och här så har den etsat ut våran galax Vintergatan. Och mitt i centrum av våran galax så har den skurit ut ett svart hål, eller ett hål. Men om jag viker ihop den här lådan så ser vi här nu galaxen. Och mitt i galaxen där så har vi ett svart hål. Och om jag lyser på det här nu med ficklampan så försvinner ljuset här inne och så studsar det runt i lådan och nästan inget ljus kommer tillbaka. Så det här är verkligen, verkligen svart. Det här är den första bilden som är tagen av ett svart hål. Och det är det svarta hålet i galaxen M87. Och det här svarta hålet är mycket, mycket större än det svarta hålet som vi har i Vintergatans centrum. Det här är 6,5 miljarder solmassor. Och den här eventhorisonten här, händelsehorisonten, den är lika stor som vårt solsystem. Och det som snurrar runt det här svarta hålet, det är plasma. Och som sugs in i det svarta hålet, så att svarta hålet slukar verkligen plasman och ljuset som är runt omkring. Och för att kunna ta den här bilden, den är suddig för att det är väldigt, väldigt, väldigt litet. För att ta den här bilden så skulle man behöva ha ett teleskop stort som hela jorden. Men det var faktiskt jättemånga forskare som samarbetade med 8 stycken teleskop på olika platser på jorden som tog bilder. Och så satte man ihop det här till den första bilden på ett svart hål. Så otroligt häftigt. Det var allt vi hade att bjuda på idag för den här första digitala julsändningen. Men jag hoppas att vi ses igen imorgon. Hej då!